Holmen Event och Nöjeslopp, fördel ston. Och vi har 10 ston bakom bilen, det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V64s femte avdelning, dagens nummer 1, mycket snabb invändigt nummer 1, Raya Press. Som enkelt behåller ledningen, galopp för nummer 5, Victoria Star. Nummer 2, Hades Håleryd har gått ner. Diskvalificerad nummer 5, Victorious Star, Konrad Lugauer. Nummer 1, Raya Press i ledningen, följd av 2, Hades Håleryd. Först i andra spår, 6, Unity Knick. Avancemang i tredje direkt från 8, Pokémon Å, samtidigt som ledande 1, Raya Press är på väg upp för passering 500 meter på 13,5. Då kommer 8 Pokémon Ås via tredje fram först i andra spår inför slutrundan. Ger då andra utvändigt till 6 Unity Knick. Tredje utvändigt 3 Digital Product. Fjärde utvändigt 4 White Russian. På innerspår har vi rygg på ledaren 2 Hades Håleryd. Sedan tredje invändigt 10 Tequero Griff. Fjärde invändigt 9 Boogeyman. Alla sist i fältet 7 Paducah Dream. Ledande 1 Raya Press ut på den sista bortre har 700 meter kvar. Har 8 Pokémon Ås på utsidan i rygg på ledaren 2 Hades Håleryd. Andra utvändigt för nummer 6 Unity Knick. Varvet på 14,6. Som tredje på innerspår 10 Tequero Griff. Tredje utvändigt 3 Digital Product. Vi har dem i slutsvängen mindre än 500 meter kvar. Med nummer 1 Raya Press i halva längdens ledning på utsidan 8 Pokémon Ås. Ryggledaren 2 Hades Håleryd, andra utvändigt 6 Unity Knick som nu kommer till attack i tredje spår. Långt ut provar också nummer 7 Paducah Dream. De kommer in för upplopp 1, Raya Press i ledningen, rejält pressad av 8 Pokémon Ås. Här kommer 2 Hades Håleryd på open stretch. De kommer också längre ut i banan, men det är nummer 8 Pokémon Ås som har kopplat greppet i strid med 2 Hades Håleryd, 8 Pokémon Ås. Här kommer 6 Unity Knick, 8 Pokémon Ås. Resultat lopp 8 V645, dagens dubbel 1 V43 och V3s första avdelning. Det var Lindholmen Event och Nöjeslopp, fördel ston. Segern till nummer 8 Pokémon Ås, Johnny Takter. Tvåa blev 6 Unity Knick, Kristoffer Eriksson. Trea blev 2 Hades Håleryd, Peter Untersteiner ordningsföljd 8-6-2. Segrande Pokémon Ås är uppfödd av Ann-Kristin Lorentzon och Jon-Erik Magnusson, ägd av Stud Racing MMXV AB tillsammans med BNM Förvaltnings AB. Det är Marcus Lindgren som tränar Johnny Takter i sulken. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Tack så mycket. Du vann rätt lopp kan man ju säga. Ja, bra. Vi hade koll på det. Var det så du tänkte när du hoppade upp bakom Pokémon Ås eller hur gick dina tankar? Nej, men jag tyckte att han kändes väldigt fin idag för han har haft
lite svårt att hitta formen tycker jag. Han har matat in sig i matchen och kändes fin. Stämde bra på honom. Jag tror att ganska avgörande att gå tidigt, men han också varit upphullad för att han kändes stark idag. Så att jag förlitar mig på styrkan på honom. Hur kändes det genom sista sväng där? För det var ju många hästar i bredd när upploppet nalkades. Ja, det är tufft idag. Det förhållandet är tuffa och det kan komma att det kan komma någon blåsa av en. Så att det har varit en tuff dag, men banan har blivit hygglig nu så att de upplever det nog lite lättare att springa på den här banan. De har gjort det bra. Ja. Grattis till detta. Blir det kramkalas nu? Jag tror inte de köper det va? Du får fråga dem. Ja, jag tror inte det. Johnny, tack där han vinner Lindholm en eventslopp med Pokémon Ås. Samtidigt som Pokémon Ås segrefererar har vi Micke Samuelsson här från Lindholmen Event. Vad gör man på Lindholmen, Micke? Du, där händer det grejer hela tiden. Vi jobbar ju dels med dagens lunch där ute på Lindholmen, men sedan så har vi ju även eventverksamhet, stora företagsarrangemang, kickoffer, jubileum och sedan det senaste vi har börjat på nu, det är ju våran Lindholmen Street Food Market som går full varje lördag, så att det är värt ett besök och hälsa på. Street Food Market? Ja, men vi har blandning mellan egna kök och food trucks som har blivit väldigt populärt, så vi ligger mellan 2,5 och 3,000 besökare varje lördag, så att det är väldigt, väldigt roligt. Oj, vad folk. Ja, det är jätteroligt. Lindholmen Event, kan du beskriva lite mer vart ni är på Lindholmen med lokaler och vad finns det liksom där faciliteterna till att tänka på? Ja, det är ju, vi tog över Götaverkets gamla lokal, så att det är det gamla varvet som vi har tagit över och byggt en restaurang i. Och Lindholmen idag är ju lite grann vad vi ser här på Mölndalsområdet också. Det är en enorm exponation av nya byggnader och nya hotell och allting som händer ute. Så att Göteborg är en spännande stad och Lindholmen är en stor del av den nya spännande utvecklingen där ute. Om man tycker det låter läckert, hur följer man med er resa och er vardag? Ja, man kan följa oss på Facebook. Vi är både Lindholmen Event och Lindholmen Street Food. Det är väl nästan det snabbaste och enklaste. Läckert. Ha en kul kväll. Ja, men vi har det fantastiskt. Tack snälla. Spelsiffror lopp 8. Här segrade nummer 8 Pokémon Ås, Johnny Takter, för 6 Unity Knick, Kristoffer Eriksson och 2 Hades.